Hjärtligt, hjärtligt välkomna till detta seminarium om hälsofaran med långvarigt stillasittande. Välkomna också till GIH och till detta seminarium som görs i ett samarbete mellan GIH, Cancerfonden och Hjärt-Lungfonden. Jag som talar heter Per Nilsson och är rektor vid GIH. Det har varit en fantastisk uppslutning till detta seminarium och vi noterar över 1500 deltagare anmälda. Det är så glädjande att så många är intresserade av detta ämne, vilket förstås visar på dess relevans och aktualitet. Syftet med seminariet är att ge ett brett och inkluderande grepp för att belysa just stillasittandet i vårt samhälle. Men inte minst då att detta görs utifrån den kunskap som vi har idag om detta ämne. Och det är en kunskap som förmeras, skulle jag vilja säga, dag för dag. Ni kommer idag att få en föredrag av kunskapsläget. Ni kommer att få föredrag som behandlar hälsoeffekterna. Ni kommer att få möta hur stillasittandet varierar mellan olika grupper. Ni kommer att få metoder för hur man kan bryta ett stillasittande. Också lite vetenskapliga frågor, till exempel hur mäter man stillasittande på ett bra och adekvat sätt. Vi kommer också att bjuda ett antal programpunkter där olika professioner från hälso- och sjukvården berättar om deras arbete med långvarigt stillasittande. Vi kommer till exempel att få möta allmänläkaren. Vi kommer att få möta fysioterapeuten. Vi kommer att få möta hälsopedagogen. Och vi kommer att få möta sjuksköterskan. Till sist så kommer vi att ha en paneldiskussion. Och den kommer att gå av stapeln och i paneldiskussionen så sitter författaren till en alldeles nyutgiven bok på temat långvarigt stillasittande, Elin Ekblom Bak. Där kommer också jag själv att medverka och då framförallt som ordförande i regeringens kommitté för ökad fysisk aktivitet, alltså kommittén för att främja ett ökad fysisk aktivitet. Och så kommer jag att ta med mig mina kollegor och medarrangörer från Cancerfonden Ulrika Årehed Kågström och från Hjärt-Lungfonden Kristina Sparrjung. Mellan de olika delarna så ska vi förstås leva som vi lär. Då kommer vi att ha rörelsepauser. Men jag vill redan nu också säga att om ni känner för att ställa er upp under de olika föredragen så går ju det förstås också jättebra. Seminariet kommer att spelas in och vi kommer att dela upp det i olika delar. Och det innebär att ni i efterhand kan ta del av seminariet, vilket vi tycker är en stor fördel och som bidrar till spridningen utöver den stora grupp som vi är idag. Men detta innebär också att vi inte kan släppa in frågor direkt in i seminariet, utan jag vill här uppmana er till att då, om ni har frågor, ställa dem direkt till de medverkande och utnyttja de kontaktuppgifter som kommer att finnas i slutet av varje föredrag. Men nu hör ni, nu är vi spända på detta ämne. Vi kommer att prata om mycket stillasittande idag och vi kommer med alldeles stor säkerhet också därmed att beröra själva motsatsen,
den fysiska aktivitetens betydelse, rörelsens betydelse. Och idag så har vi en stor kunskap om vilken betydelse fysisk aktivitet har för att främja god hälsa. Vi vet också att fysisk aktivitet idag spelar en viktig roll för att behandla ohälsa. Och vi vet att den fysiska aktiviteten också med stor fördel kan användas till olika former av rehabilitering av ohälsa. Det är glädjande att vi idag har ett kunskapsläge både om fysisk aktivitet och stillasittande som föranleder erkända brittiska vetenskapliga tidskrifter att deklarera fysisk aktivitet som en mirakelmedicin. Men nu, hörni, nu är det faktiskt dags att börja det här seminariet. Och först ut är det Elin Ekblom Bak som är docent vid GIH. Och Elin kommer att ge oss en översikt och en bakgrundsteckning av kunskapsläget kring stillasittande. Och jag lämnar här med ord och bild över till Elin. Varsågod Elin. Tack Per. Mitt namn är som sagt Elin Ekblom Back och jag är docent på GIH. Men också redaktör och medförfattare för boken Långvarigt stillasittande, en hälsofara i tiden som är en av anledningarna till att vi tog initiativet till det här seminariet. Och tack, jag ser ju uppslutningen till seminariet och det glädjer mig för att det visar ju att det är ett stort allmänintresse kring det här området där ute. Och jag har fått äran att inleda det här med att göra en överblick av området stillasittande som ska ge en grund till de kommande presentationerna och till diskussionerna. Men för att börja prata om stillasittande så tycker jag vi ska börja med dess goda vän fysisk aktivitet. Och definitionen av fysisk aktivitet är ju all muskelrörelse som ger en ökad energiomsättning. Och vi kan alltså säga att det är allting från att vi går ifrån att vila till att vi gör en maximal prestation. Fysisk aktivitet kan lite grovhugget delas in i de här delarna, vad vi gör under vår dag, vår vakna tid. Vi är antingen lågintensivt aktiva, måttligt intensivt aktiva och de här delarna, det är kanske det vi oftast gör i vår vardag. Medan den högra delen, den mer högintensiva aktiviteten, är ofta den som är en planerad och strukturerad träning. Och det nu som de senaste 10-15 åren har väckt uppmärksamhet, det är ju den delen som vi idag ska prata mycket om, stillasittandet. Och som ni ser här nere så är definitionen av stillasittande, sittande eller liggande aktiviteter i vaket tillstånd som inte nämnvärt ökar vår energiförbrukning utöver den i vila. Och det frågan man ställer sig det är ju, är stillasittandet egentligen bara motsatsen till att vara fysisk aktivitet, eller är det ett eget enskilt beteende som har egna viktiga komponenter och effekter på både hälsa och sjukdom? Hur mycket får vi röra oss då? Hur mycket ska vi röra oss och vad rekommenderas? Ja, i november 2020 så kom faktiskt Världshälsoorganisationen WHO med nya rekommendationer och för att summera dem så skulle jag vilja visa den här korta filmen. Thank you.
tycker en fantastisk illustration av den mångfald av fysisk aktivitet som faktiskt finns där ute som vi kan göra istället för att sitta still. Och den belyses ju av slogan Every Move Counts, som var ju grunden i WHOs rekommendationer. Jag är också väldigt glad att fått möjligheten att ta del av de nya svenska rekommendationerna av fysisk aktivitet som faktiskt, jag tror igår, presenterades på YFAs hemsida, alltså Yrkesföreningarna för fysisk aktivitet, och som uppdaterar de som kom 2011. Och lite kort och lite övergripande skulle jag vilja presentera dem, där vi ser att rekommendationerna behandlar olika åldersgrupper, men också glädjande nog gravida och postpartum kvinnor. Och vad säger rekommendationerna grundläggande? Jo, rör dig mer och sitt mindre. Lite bättre än inget och mer är bättre än lite. Och det här är ju själva grunden och den första punkten som kommer i rekommendationerna. Men så finns det lite mer specifika då. Till exempel kring aerob fysisk aktivitet, det vill säga vi pratar om den konditionsbaserade eller pulshöjande aktiviteten. Och de intressanta nedslagen man kan göra här är ju bland annat att för vuxna och äldre så vill man nu röra sig ett spann 150 till 300 minuter i veckan av måttlig intensitet och hög intensitet 75 till 150 minuter i veckan eller en kombination. Man har tagit bort det här kravet på att det måste vara just 10 minuters bouts eller grupperat i 10 minuter för att det ska räknas, utan varje minut räknas. Till det också, det som vi ibland glömmer bort, den muskel- och skelettstärkande aktiviteten som är då viktig för alla grupper. Men så finns det också nya rekommendationer som behandlar stillasittande per se. Kanske inte i minuter och timmar, för det vet vi för lite om ännu. Men i alla fall, för alla grupper så rekommenderas att begränsa tid i stillasittande och ersätta med både låg, måttlig eller högintensiv fysisk aktivitet. Om man gör några nedslag också på specifika grupper här så ser vi att barn och unga rekommenderas att begränsa tiden framförallt framför skärmen, och det gäller de som inte når rekommendationen om fysisk aktivitet. Vuxna som sitter mycket och inte kan begränsa sitt sittande, ja, de ska sikta mot den högre gränsen av rekommendationerna. Och vi ser för äldre så rekommenderas att och uppmuntras vardagssysslor, långsam promenad, och för de allra sköraste kan det vara värdefullt att bara bryta sittandet genom uppresning till stående. Hur mycket rör vi oss då och hur mycket sitter vi? Ja, det finns en del självrapporter på det här och studier från Folkhälsomyndigheten med mera. Men få studier har belyst det med att verkligen mäta vad man gör. Och det här är en studie från Skapis pilotstudie, alltså en jättestor studie som har pågått under ett par år. Det här är den första lilla studien som presenterade data på det här. Ungefär 1000 män och kvinnor i medelåldern. Och vad vi kan se här så utgör ju den vakna tiden, och det är den här kakan då, av framförallt stillasittande, men med en betydligt mindre mängd av den här medelhögintensiva fysaktiviteten som man faktiskt rekommenderar. Och om vi ställde oss frågan, eller jag ställde mig frågan i början, om fysaktivitet eller stillasittande är motsatsen till varandra, så kan vi i alla fall säga att den högre delen av fysaktivitet, i alla fall den mer intensiva delen av fysaktivitet, där vi ofta tänker i motion och träning och stillasittande, de är nog två olika beteenden som bör behandlas olika. Om vi ser det här korset så kan vi titta på den liggande axel här. Här har vi alltså ett spann ifrån att personer och grupper som inte ägnar sig någonting om motion och träning, och de grupper och personer som ägnar sig om väldigt mycket motion och träning. Och åt andra hållet på det här korset så har vi de som sitter väldigt mycket och de som är mer vardagligt aktiva och inte sitter mycket. Och ni kan se olika typpersoner. Här är den som vi brukar kalla för den aktiva soffpotatisen, person C här. Det vill säga tränar någon gång, då och då, kanske en gång om dagen, men sitter väldigt mycket. Och så har vi den gruppen till personen, D-personen till exempel, som inte alls ägnar sig åt någon träning, och den som också sitter väldigt mycket, kanske har störst hälsorisk. Och det här kommer ni höra lite om i dagens föreläsningar, hur det här hänger ihop, är kopplat både till beteende och till risk. Man ska också belysa ett annat sak. För många av oss är stillasittande en och samma sak. Men det är ett ganska blandat begrepp, och ni kommer höra bland annat i mätaföreläsningen hur viktigt det är att särskilja på olika delar. För i förlängningen så tror man faktiskt att både kroppsposition och vad man gör när man sitter, den lilla aktiviteten man till och med gör när man sitter eller är väldigt inaktiv, har betydelse. Då måste vi förstå hur de olika delarna hänger ihop, och framförallt att det finns olika delar. Det mest vanliga är att man pratar om att man sitter ner, och det är det ni ser här på bilden. Man kan vara passivt sittande,
där man har alltså en mets, det står ett mets här. En mets är alltså vår basala energiomsättning. Och då ser ni, det är inte speciellt mycket mer än att ha den där basala energiomsättningen. Och ett aktivt sittande, ja, det är när vi sitter ner men kanske har rör över kroppen lite, våra armar. Sen har vi ståendet. Det är ju någonting vi pratar om idag. Vad har det för hälsoeffekter? Och det finns också på samma sätt ett passivt och ett aktivt stående. Det är kanske två bekanta begrepp. Men så finns det ett begrepp som ofta tas upp som kallas för ett stationärt beteende. Och där ser ni det, det inkluderar både liggande, sittande och stående. Men inte förflyttning. Men i alla fall att vi är otroligt passiva. Men positionen av kroppen kan variera och kan det kanske ha olika effekter på hälsa och sjukdom. Intressant är att här har man faktiskt ingen gräns för energiomsättning. Så man kan vara ganska aktiv bara man ligger, sitter eller står. Och det sista beteendet som ni kommer höra och stöta på i olika sammanhang, det är det som kallas för det sedentära beteendet. Och där ser ni att det ingår både liggande, sittande, stående, men faktiskt också gående. Och det tänker jag illustrerar till exempel det här att man befinner sig i köket, står och hackar lite mat och man gör små rörelser för att hämta saker i köket. Men som ni ser, det är ett krav på om det ska vara ett sedentärt beteende, att det ska vara en ganska låg energiomsättning. Förutom det här så har vi typ av situation för sittandet på arbetet, i transporten, i hemmet. Kommer ha olika betydelser, framförallt när vi tittar på metoder för att minska ett stillasittande beteende. Men vi har också frekvens och duration. Hur ofta sitter vi? Hur länge sitter vi varje gång? Och hur ofta bryter vi upp det? Det här kommer ni också höra att det har betydelse. Så frågan vi kan ställa oss som egentligen är ganska viktig i det här sammanhanget när vi har det här seminariet. Har stillasittandet ökat de senaste åren eller årtionde? Ja, om vi har stillasittande per se, om vi försöker mäta det i, som ett eget beteende, så finns det lite data men inte faktiskt jättemycket. Om man nu får svära i kyrkan. Vi ser här till exempel data från Folkhälsomyndigheten där man har självrapporterat hur mycket man sitter på sin fritid. Där vi kan se en liten ökning på slutet här. Men ni kommer att höra i mätakapitlet hur viktigt det är att veta vad man egentligen pratar om när man har självrapporterad data. En fin studie som kom för ett par år sedan är en av de få där man faktiskt har mätt förändring av stillasittande, lågintensiv aktivitet och mer moderat och högintensiv aktivitet hos samma individer under ett par år. Och ni ser att det var en ökning av stillasittande och minskning av den lågintensiva aktiviteten. Desto mer indikatorer finns det dock som visar att stillasittande ökat. Alltså vi mäter inte stillasittandet per se, men vi har indikatorer som talar om att förmodligen sitter vi mer. Till exempel så har det skett en ganska dramatisk ökning av antal personbilar i trafik per 1000 invånare under de senaste 20 åren. Vilken är en indikator på att vi åker mer bil och mer passiv transport. Också till exempel det som roar många av oss här i vår vardag, att titta på vår mobil eller streama olika program och liknande. Ni ser det har varit en ganska stark ökning här under de senaste åren. Här. Så det här är indikatorer på att stillasittande har ökat. Och vad har då det här betydelse? För en viktig sak som vi aldrig får glömma, det är ju att stillasittandet är en ganska viktig del och möjlighet till vila och återhämtning. Om man har en i övrigt aktiv vardag. Och det var ju fallet förr i tiden många gånger. Vi hade en aktiv vardag, då var stillasittandet och vilan väldigt viktig för att vi skulle må bra och en hälsosam balans. Men det vi ser nu och kanske för första gången är att vi har en obalans med för lite fysisk aktivitet och för mycket stillasittande. Och det är det som skapar egentligen det här seminariet, varför vi är här idag och diskuterar det. Vad har det här för betydelse, det vi gör idag, och hur kan vi göra någonting åt det? För att komma till rätta med det här och förstå det här så är evidensbaserad kunskap A och O. Vi måste veta vad är det egentligen som är mindre bra, för vilka, vad är det som händer i kroppen och vad egentligen kan vi göra som funkar allra bäst. Och det kommer vi få en liten bild av idag under dagens presentationer. Och också i ljuset av den helt unika situation vi befinner oss idag. Det här är resultat för en precis publicerad artikel från mig och några medarbetare där vi har tittat på hur levnadsvanorna förändras i en grupp av den arbetsföra befolkningen i relation till covid. Så alltså under några månaders tid så rapporterar en ganska stor andel att de faktiskt har ökat sitt sittande, minskat sin dagliga aktivitet och sina träningsvanor. Någonting som de förmodligen inte skulle ha gjort om inte pandemin hade brutit ut och vi hade de här restriktionerna.
Så att, hur tar vi oss an det här? Vad betyder det här? Det blir otroligt spännande att fundera på i framtiden. Så jag hälsar er hjärtligt välkomna till det här seminariet och ni kommer få höra, som Per presenterade, kring olika delar utifrån de olika kapitlen i boken och få några professioners syn på saken. Och jag hoppas att vi kan egentligen närma oss frågan, är långvarigt stillasittande en hälsofara i tiden? Tack så jättemycket och njut av fortsättningen av seminariet. Jag hoppas att det kan ge er väldigt mycket. Tack Elin för denna fina översikt och också balansering mellan begreppen fysisk aktivitet och stillasittande. I titeln på vårt seminarium för dagen så har vi ju formulerat om långvarigt stillasittande är en hälsofara i tiden som en fråga. Och min fråga till dig då, Elin, det är, behövs verkligen frågetecknet idag? Kan vi svara på det? Ja, jag hoppas det, att jag kommer få delta i det här sista diskussionsseminariet. Jag hoppas att vi kan ta med oss den kunskapen vi hör från de olika författarna som presenterar och även de olika hälso- och sjukvårdsprofessionerna och kanske försöka besvara den frågan i slutet på seminariet. Då får vi ge oss till tåls. Tack än en gång Elin för din inledning. Och nu har jag en stor glädje att presentera en person som har ägnat lång tid av sin professionella gärning till att belysa inte bara stillasittande utan också fysisk aktivitet och också ställt detta gentemot olika hälsofaror och effekter. Så jag hälsar Maj-Lis Helenius, professor på Karolinska institutet, välkommen. Och du ska berätta för oss hur stillasittandet påverkar vår fysiska hälsa och vad vi vet om det idag. Ord och bild är ditt. Varsågod. Tack så mycket. Tack till GH, tack till Elin för den fina introduktionen och för att du har tagit itu med att uppdatera den här viktiga boken. Jag är läkare och forskare och jobbar med fysisk aktivitet och mat framförallt för att förebygga hjärt-kärlsjukdom. Och jag ska ge några glimtar ur Björn Ekbloms och mitt kapitel om bakomliggande mekanismer. Det är ett väldigt aktuellt tema som Elin har varit inne på. Och hur farligt är det då egentligen att sitta och varför? Och hur viktigt det är med en rörelsepaus. Det ska jag prata om. Ja, det är verkligen ett högaktuellt tema. Och några aktuella svenska undersökningar med accelerometer, alltså ett mer precist mått att mäta rörelsen, visar att femåringar sitter 9 timmar i snitt. Våra ungdomar sitter mer än 10 timmar. Elin nämnde om undersökningen av män och kvinnor i övre medelåldern sitter i snitt 9-10 timmar och även äldre sitter 9 timmar. Och det här påverkar vår hälsa både idag och i framtiden. En av de första stora sammanställningarna, nu ska vi komma ihåg att det här var mest självrapporterad stillasittande tid. Men det här var en ögonöppnare för 5-6 år sedan. 44 stora undersökningar där man alltså har försökt mäta hur mycket folk sitter, följt dem framåt i tid, visade att de som satt mest, studierna var väldigt olika, men de som satt mest hade en klart ökad risk att drabbas av typ 2-diabetes, att drabbas eller dö av hjärt- och kärlsjukdomar, vanliga cancersjukdomar och att man förkortar livet, alltså att man blir sjuk och dör i förtid. Man såg också att de som satt mycket men motionerade regelbundet, där var överriskerna inte riktigt lika höga, men de fanns. Naturligtvis har det kommit många nya studier efter 2015. Och en av de största, det är en stor studie som pågår i USA med över 120 000 vuxna, friska män och kvinnor. De har också fått rapportera och så har man jämfört dem som har sagt att ja, men jag sitter nog minst 6 timmar på min fritid jämfört med de som sa att jag sitter mindre än 3. Och så hade man följt dem i 20 år.
Precis som den stora sammanställningen så såg man att de som satt mycket hade en ökad risk att drabbas av hjärt-kärlsjukdom, cancersjukdomar, diabetes, men även njursjukdom, självmord, leversjukdom, att dö, blödande magsår, Parkinson, Alzheimer. Men vad konstigt, skulle man kunna få allt det där av att sitta mycket? Egentligen är det ganska logiskt. Vi vet så mycket om effekter av fysisk aktivitet idag, men nu är vi på väg att ta bort den. Att jag valde att visa just den här är att den här studien är välkontrollerad. De har samtidigt undersökt till exempel utbildning, om man hade jobb, vad man vägde, hur det var med rökning, matvanor, alkohol och förstås hur mycket man motionerade. Även när man tog hänsyn till allt det här så var sittandet alltid kopplat till överrisker. I fjol, för inte så länge sedan, så kom också en sammanställning av 18 studier där man har följt över 250 000 individer tillsammans då, framåt i tid, där man tydligt ser att långvarigt och mycket stillasittande hotar även hjärnhälsan, som vi ska få höra mer om strax. Ni ser en massa prickar till höger om den gula linjen, och det visar att sittandet var kopplat till en ökad risk för kognitiv nedsättning eller demens. Men någonting roligt. Nu när vi får mer precisa mätmetoder, till exempel accelerometern. Det här är 8 studier där man har använt accelerometern. Och så har man följt människor framåt i tid för att se kopplingen mellan grad av fysisk aktivitet och risk att bli sjuk och dö. Den här typen av kurvor har vi sett hundratals, ja faktiskt tusentals genom åren. Och det är alltså kurvor som har visat att när vi jämför de som är väldigt stilla med de som är lätt till måttligt aktiva, så brukar risken för till exempel hjärtinfarkt minska ganska kraftigt längst till vänster. Sen planar kurvan ut. Det roliga var att här ser man att lutningen här borta till vänster, den är antagligen ännu brantare. Det vill säga vinsterna när vi går från väldigt inaktiv till lätt aktiv var större än vi trodde. Men å andra sidan visar samma stora genomgång att riskerna med stillasittande och framförallt när vi kommer upp över 8-9 timmar, då är riskökningen ganska brant här borta. Och att jag har färglagt här beror på att vi ska komma ihåg att här befinner sig halva delen av vår befolkning idag, både barn, vuxna och äldre. Men varför är det farligt om de här observationsstudierna stämmer? Många olika skäl. När vi sitter stilla eller är väldigt stilla så har vi en väldigt låg energiförbrukning. Ökad risk för bukfetma och att vi går upp i vikt till exempel. Många enzymsystem stannar av, till exempel lipoproteinlipas, som är ett jätteviktigt enzym för att bryta ner eller omsätta blodfetter. Blodfetterna kommer att stiga. Insulinkänsligheten i våra muskler, i fettväven, i levern försämras, och det går fort. Och de här sockertransportörerna, GLUT4, som ska transportera in socker i cellerna, nästan somnar av när vi är väldigt stilla, och då stiger blodsockret. Fettomsättningen minskar, bukfettman ökar. Produktionen av inflammationsframkallande proteiner, både från bukfettman och muskelcellen, kan öka. Produktionen av goda proteiner från muskelcellen minskar. Vi hamnar i en ond cirkel. Och det här är väldigt komplext, och kunskapen om vad som egentligen händer när vi sitter, den ökar väldigt fort just nu. David Dunstan har skrivit ett förord i boken, och David Dunstan och hans forskarkollegor i Melbourne i Australien var bland de första att visa betydelsen av en kort rörelsepaus på några minuter. Och jag har tagit ett exempel. Det här är kvinnor. Medel eller snittåldern är 67 år. De börjar få diabetes, de har prediabetes säger vi. De sitter en hel dag eller 7,5 timme, och de får äta med regelbundenhet. Om man sitter stilla nästan hela dagen, det är den här stapeln, så såg man att blodsockret låg förhållandevis högt. Men de här staplarna, där har kvinnorna rest upp en gång i halvtimmen och stått upp. Och den vita stapeln, där har de rest sig upp och bara promenerat omkring i 5 minuter. Och ni ser vilken skillnad på blodsocker
och på insulinnivåer av en kort rörelsepaus på några minuter. Det finns många sådana här studier idag. Man har gjort det på barn, man har gjort det på män med typ 2-diabetes, man har gjort det på överviktiga, ibland korta avbrott på 2 minuter och ibland lite längre. Och ja, slutsatsen är att vi kan nog hävda att vi har underskattat effekterna av den lilla rörelsen. Förståelsen för de bakomliggande mekanismerna har ökat kraftigt de senaste åren. Det här är ett exempel. Tänk er att man tar ett blodprov precis före, direkt efter, en kvart senare, en halvtimme senare och en timme senare. Alltså efter ett hårt träningspass. Passet varar ungefär 9-10 minuter. Och man mätte 17 662 olika proteiner eller molekyler. 9815 av de här molekylerna eller proteinerna, nivåerna av dem påverkades av ett enda rörelsepass. Och det här är proteiner som är involverade i immunsystem, inflammation, blodsockerreglering, insulinkänslighet som jag nämnde, hunger, mättnad. Det finns en föreställning ibland om att man skulle bli hungrigare av att vara regelbundet fysiskt aktiv. Tvärtom, man ser att de som är regelbundet aktiva har en mera finstämd inställning mellan hunger och mättnad. Det här är molekyler som påverkar reparation, celldöd, ämnesomsättning, hjärt-kärlsystem och så vidare. Av ett enda rörelsepass. Det här kom också i fjol, en fantastisk sammanställning av då alla studier där man har tittat in i muskelcellen för att se hur olika typer av rörelse, konditionsträning, styrketräning men faktiskt även stillasittande, hur det påverkar genreglering. Alltså hur generna uttrycker sig i muskelcellen. Och ni ser här att det finns en överlappning mellan akut aerob träning, till exempel konditionsträning, akut styrketräning och här är inaktivitet eller stillasittande. Men det finns också specifika effekter. Om vi tar ett exempel, det här är en rad olika gener som är inblandade i lipidmetabolismen, alltså till exempel hur vi omsätter våra blodfetter, triglycerider, kolesterol och så vidare. Och just lipoproteinlipas är otroligt känsligt för hur mycket vi rör oss. Sätter vi oss ner, då stängs det nästan av. Och så stiger blodfetterna. Men vad ni ser här det är att vissa gener aktiveras av till exempel akut styrketräning eller konditionsträning. Här ser vi också att några av de här generna nedregleras eller stängs av. Kunskapen om bakomliggande mekanismer ökar väldigt fort. Avslutningsvis, vi befinner oss mitt inne i en svår pandemi som Elin också nämnde. Och den här typen av studier har en hög relevans just nu. Jag tog som exempel ett par studier. Den första är på 27-åringar, den andra är på 24-åringar. De är friska och normalviktiga, men de drar ner antalet steg per dag med flera tusen. En studie från 6200 till 1400. En studie från 10 000 till 1300. Det man ser är en snabb förlust av muskelmassa, faktiskt så mycket som cirka 1 kilo på 2 till 3 veckor. Och istället så ökar bukfettman, man blir okänsligare för insulin och triglyceriderna, ett blodfett, stiger. Upp på fötter, fortsätt att röra er även under den här svåra tiden. Jag ska avrunda, klockan går fort. Och den här nya kunskapen som sammanfattas i boken har också givit uttryck, som Elin redan har varit inne på, i uppdaterade riktlinjer. Till exempel när amerikanerna 2018 uppdaterade sina guidelines så står det nu överst: öka vardagsrörelsen och minska stillasittandet. Och WHOs nya riktlinjer från november i fjol, där har vi ju till och med i titeln Guidelines on Physical Activity and Sedentary Behavior. Jag slutar där och tackar för att ni har lyssnat och jag ser fram emot resten av förmiddagen. Tack så mycket.
Ja, men ett stort tack till dig också, Maj-Lis, för din rika kunskap. Och ditt föredrag ger ju både skäl till oro, men också väldigt hoppfullt. Du har ju visat på att stillasittandet har ett eget förklaringsvärde av stor betydelse för våra stora livsstilssjukdomar, såsom hjärt-lungsjukdomar och cancersjukdom. Men du har också givit oss hopp genom att säga att det första steget räknas och den lilla rörelsen gör nytta redan från början. Vi fick ta del av ett hoppfull utveckling också, där du visar att kunskapen har ökat påtagligt under den senaste tiden om stillasittande. Men vad behöver vi veta mer då? Vad är det som vi inte vet idag som vi skulle behöva veta lite mer om? Oj, ja, vilken bra fråga och svår fråga. Ja, som Elin också varit inne på, vi behöver veta mera om för att kunna ge mer precisa rekommendationer. Hur ofta behöver vi bryta stillasittandet? På vilket sätt ska jag göra det? Hur länge? Men en annan sak som jag själv tycker är jättespännande. Olika levnadsvanor hänger ju ihop. Och vi behöver veta mer om hur är stillasittande kopplat till våra matvanor till exempel. Både vad vi äter och hur vi äter. Och det är ett forskningsområde som befinner sig i sin linda, men det finns där. För att människor är frågvisa, nyfikna, och vi behöver kunna ge bättre svar på sådana frågor. Så det är ett forskningsområde som jag tror mycket på, kopplingen mellan fysisk inaktivitet och matvanor. Tack för de visdomsorden. Vi tar till oss det, vi som har möjlighet att initiera forskning på olika sätt. Maj-Lis, du pratade om relationen mellan stillasittande och fysisk hälsa, och nu ska vi ta steget över och också visa på vad vi vet om stillasittande och psykisk ohälsa och hälsa också för den delen. Och för att belysa detta ämne så hälsar jag Eva Andersson, docent vid GIH, välkommen till seminariet. Eva, ord och bild är ditt. Tackar Per. Jag och Jill Taube har sammanställt data gällande stillasittande och psykisk ohälsa. Och Jill är läkare i psykiatri och jobbar mycket med dans för folk med psykisk ohälsa. Och jag är verksam vid gymnastik- och idrottshögskolan. Om man tittar på metaanalyser, som är då sammanställning av flera studier. Så om vi börjar med depressionsdiagnosen, så är det visat att det finns signifikanta samband på ökad tid stillasittande med depression. Och det gäller både de som har fått diagnosen depression eller bara har skattat depressiva besvär, så att med och utan diagnos. Och vid högre stillasittande så ses en ökad risk för depression med 31% enligt ingående tvärsnittsstudier i den här metaanalysen. Och med 14% ökad risk enligt longitudinella studier. Och det här sambandet var relativt lika vid vidare analyser för typ av stillasittande beteende, fysisk aktivitet eller typ av depressionsbedömning, kliniskt ställd eller inte, region och studiedesign. En annan metaanalys som tittade enkom på skärmtid, så såg man att ökat stillasittande skärmtid som var självrapporterad har samband med depression, både om du har symptom på eller en diagnostiserad depression. Och 28% ökad risk att drabbas av depression såg man vid högre stillasittande skärmtid, särskilt när den översteg 2 timmar per dag. En annan metaanalys som kom förra året med bara prospektiva studier, så såg man att stillasittande är kopplat till ökad risk för depression.
Och då var det med 10% för mycket totalt stillasittande och 18% vid mycket tv-tittande, men inget samband för datoranvändning. Och stillasittande hade här samband med depression bara för dem med klinisk diagnos, men inte via utvärdering genom andra kriterier såsom självskattning av depression. Och i en metaanalys där man hade individer med bara kliniskt ställd diagnos på depression så såg man att de hade mer stillasittande tid jämfört med för kontroller. Och det var mätt både via accelerometrar eller självskattning. Och effekten var liten, men den var signifikant. Ungefär 8 timmar drygt satt de här individerna i snitt. Och de uppnådde i lägre utsträckning målet med 150 minuter per vecka fysisk aktivitet i måttligt hög intensitet jämfört med friska. Och lägre nivåer av total fysisk aktivitet samt av måttlig till hög intensiv fysisk aktivitet såg man hos de här med depression jämfört med friska kontroller. Så nu går vi över till ångestsyndrom. Och det här var en metaanalys från 2019 och då såg man att ångestsymptom har ett visst samband med högre nivåer av stillasittande tid, även efter kontroll av sociodemografiska faktorer, ålder och kön. Och man såg ett starkare samband med ångest för total tid i stillasittande än för skärmtid och för ångestsymptom än för specifikt diagnostiserade ångestsjukdomar. Och studier med bättre kvalitet visade något mindre effekter. Och här var det generellt använt självrapporterat stillasittande och snarare mest friska individer än var mest inkluderande än de som hade fått en diagnos på ångestsjukdom. Så vidare sett att ångestsymptom och stillasittande tid har ett svagt men signifikant samband oavsett ålder, hälsostatus, typ och mätning av stillasittande. Och då till exempel total stillasittande tid, skärmtid, tv-tittande. Och här hade man självrapporterade eller sensorbaserade mätningar. Och det var gjort på allmän befolkning eller de med kronisk psykisk eller fysisk sjukdom. Och mestadels var det tvärsnittsstudier. Och ångestsymptom mättes här inte typ av ångestbesvär eller förlopp eller om det var kroniskt jämfört med eller om det var akut. Så liknande resultat med måttlig evidens för ett samband mellan totalt stillasittande och ångestrisk sågs i en översiktsartikel. Så tittar man på stillasittandets innehåll och kontext som tas upp i flera olika kapitel i den i boken som är intressant på många olika sätt. Jag har en glädje att få läsa medförfattarnas kapitel. Så har man sett att mentalt passivt stillasittande, till exempel tv-tittande eller slösurfa på mobilen, det verkar öka risken för depression. Men mentalt aktivt stillasittande, till exempel att läsa, lösa sudoku, utföra olika arbetsuppgifter, det kan skydda mot depression. Och mentalt aktivt stillasittande, om den är 3 timmar eller mer, jämfört med om det är mindre än 3 timmar, så ser man en lägre risk för depression hos personer som inte hade depression vid studiestart. Och mentalt passivt stillasittande, just det är kopplat till 17% ökad risk för depression, men inte för mentalt aktivt stillasittande enligt en metaanalys som hade 12 prospektiva studier. Och det här är ett par studier som Elin Ekman-Bak är en av huvudorganisatörerna för och medförfattare. Och intressant är att man ser en lägre risk för symptom på depression och ångest vid långvarigt sittande på arbetet jämfört med om det är på fritiden. Och det är också en lägre risk om du är frekventa avbrott i ditt långvariga stillasittande. Och de som satt mycket på fritiden hade nästan 3 gånger så hög risk att uppleva frekventa depression och ångestsymptom. Även efter man tagit hänsyn för utbildningsnivå,
BMI, rök- och motionsvanor jämfört med de som uppgett att de nästan aldrig satt på fritiden. För bipolär affektiv sjukdom så har man sett i en metaanalys att det inte är någon skillnad för stillasittande tid. Här var snittet 10 timmar per dag. Eller fysisk aktivitetsnivå för de med bipolär sjukdom jämfört med kontroller. Och här hade man både självskattade och sensorbaserade mätningar, till exempel axonometri. Och så har man sett att fysisk aktivitet i sig är associerat med förbättrad hälsa, funktion, livskvalitet och minskade depressiva symptom hos personer med bipolär sjukdom. Men går man över till schizofreni och psykossjukdom, och då har man tagit personer med psykos då, och det inkluderar folk med schizofreni och bipolär tillstånd som är mer uttalade besvär. Så de är mycket stillasittande, 3 timmar mer per dag jämfört med friska enligt en metaanalys från 2016. Och här hade man ett medelvärde på 11 timmar per dag. Och med ett maxlometer så var det 13 timmar per dag och självrapporterat är det 7 timmar per dag som tas upp i de andra kapitlen också, att man underskattar sin stillasittande tid vid självrapporterat. Och färre personer med svår psykisk sjukdom uppfyller kriterierna för fysisk aktivitet jämfört med matchade kontroller, och de har mer tid i stillasittande. Så potentiella mekanismer av minskat stillasittande och ökat fysisk aktivitet för gynnsam effekt på depression och annan psykisk ohälsa. Många av de här effekterna är på hjärnan. Är att man har sett förbättring av välbefinnande och sömn i vedertaget. Minskat stresshormonet kortisol. Positiv påverkan på hjärnans molekylära system. Endorfinerna. Serotonin. Dopamin. Noradrenalin. Och det motverkar minskad volym av ett hjärncentra för minnet, hippocampus, som ses vid depression. Bland annat via den positiva effekten med att man ökar BDNF. Man får ökat antal nya celler även i pann- och tinningsloberna. Man får ökat vit substans, nervcellsbanor i hjärnan. Motverkar låggradig inflammation och oxidativ stress. Ökad kognition. Ökat blodflöde i hjärnan. Och fysisk aktivitet ger frisättning av ett flertal substanser som frisätts från skelettmuskel, fett och benvev och lever, så kallade exerginer, som har positiva effekter på hjärnan. Och här har ju Maj-Lis nämnt liknande data. Så sista sammanfattande bilden är att stillasittande beteende har koppling till depression enligt både tvärsnitts- och longitudinella studier. Ångestsymptom har ett visst samband med högre nivåer av stillasittande, men dock saknas helt eller delvis resultat på specifika ångestsjukdomar. Och mentalt passivt stillande, men inte mentalt aktivt stillasittande, har enligt vissa studier koppling till ökad risk för depressions- och ångestsymptom. Och i enstaka studier ses även samband mellan stillasittande beteende och bipolär affektiv sjukdom. Men inte alla. Och svår psykisk sjukdom, bipolär sjukdom och eller schizofreni samt demens har samband med ökat stillasittande. Och vi skriver mer i kapitlet om några demensstudier. Och fler studier kring stillasittande och psykisk ohälsa pågår. Så då vill jag tacka för mig. Ja, men tack så jättemycket Eva för den här översiktsbilden av stillasittande och psykisk ohälsa. Det var i allra högsta grad lärorikt. Då ska vi till lyssnarna bara konstatera att i flera fall så använde du begreppet metaanalyser, och du var ju inne på det. Alltså metaanalyser är ju när man väger ihop de sammanvägda resultaten från flera forskningsstudier för att utröna vad man sammanfattande skulle kunna säga om ett område. Och då kan man ju i en sån här översiktsföreläsning verkligen se värdet av just den typen av studier. Så det ger en extra tyngd.
Och du har belyst stillasittandet på ett fint sätt och hur det påverkar vår psykiska hälsa och ohälsa. Och vi vet också att det omvända som vi Elin var inne på, det psykisk aktivitet, också används flitigt i behandling av psykisk ohälsa. Mot den bakgrunden så vill jag ställa samma fråga till dig, Eva, på ditt område här som jag ställde till Maj-Lis. Om vi nu vet det här, vad vet vi då inte? Vad behöver vi veta mer om? Vad skulle vi vilja se för studier på det här området? Ja, om jag ska svara med utgångspunkt från de bilder jag visade tidigare, så vore ju intressant att göra till exempel studier om stillasittanden på mer specifika ångestsyndrom, på till exempel generaliserat ångestsyndrom eller panikångest, agorafobi etc. Och sen så vore det också väldigt kul att jämföra typ av stillasittande, mentalt aktivt med mentalt passivt stillasittande. Just när det gäller psykisk ohälsa diagnoser. Det finns lite bättre studier gjorda på depression som jag försökte ge lite exempel på. Och sen så är det ju väldigt intressant det här med, som Örjan har kommit upp på, Elins kapitel och Lena Kallings allihop. Om man kör axelometri och så kör enkätdata, styrke och svagheter med det. Du kan ju inte på en axelometer se om det är mentalt aktivt eller passivt. Så just kombinationen, hur man gör det på ett enkelt och bra sätt, så vi alla kan hjälpas åt med att lyfta hälsan än mer genom minska stillasittande hos folk med psykisk ohälsa. Det är exempel. Mm. Stort tack, Eva. Jag tycker man kan se ett mönster här i det ni säger, att vi vet mycket idag. Vi vet hur det stora landskapet ser ut. Men det vi nu har fått ökad insikt om, det är att vi behöver också nyansera bilden och landskapet och göra mera detaljerade studier för att hinna ännu lite längre in i arbetet med hur vi kan använda de här forskningsresultaten på ett bra sätt också. Stort tack, Eva, för ditt bidrag. Och nu ska vi vända oss mot våra barn och unga. Att vara barn och ung brukar ju associeras med kreativitet, nyfikenhet, rörelse och själva motsatsen till stillasittande. Men är det så egentligen? Och jag lämnar ordet över till Gisela Nyberg som är docent här på GIH men också verksam vid Karolinska institutet. Varsågod Gisela, ord och bild är din. Tack så mycket och jättekul att vara med här idag. Jag ska prata om stillasittande hos barn och ungdomar, och jag och min kollega Örjan Ekblom som är professor på GIH har skrivit kapitlet tillsammans. När man pratar om stillasittande så har man oftast mätt det genom antingen en rörelsemätare, och då får man en total tid i stillasittande. Men det kan också vara i självrapporterad skärmtid, till exempel i tv, dator, mobil eller surfplatta. Men Örjan kommer prata lite mer om mätning av stillasittande senare. Men hur stillasittande är våra svenska barn och ungdomar? Jag kommer fokusera mest på svenska studier här idag, men i boken så går vi även igenom internationella studier. Jag kommer att börja med Riksmåttet ungdom, som är en undersökning som Livsmedelsverket har gjort, där man har mätt stillasittande och fysisk aktivitet med en rörelsemätare och på barn och ungdomar i årskurs 5, årskurs 8 och årskurs 2 gymnasiet. Och här kan ni se att vi har delat in intensiteten i stillasittande, lågintensiv, måttlig och högintensiv intensitet. Och då kan ni se att mellan 75-77% av tiden spenderas i stillasittande. Och det är drygt 10 timmar av vaken tid då. Och tänk på mycket tid här, ni ser det blåa som finns för att lägga in lite fysisk aktivitet. Om vi går över till en annan undersökning så har vi här skolbarns hälsovanor.
som visar på lite liknande resultat hos ungdomar och barn i årskurs 5, årskurs 7, årskurs 9 i skolan. Då kan ni se att ungefär 70% av den vakna tiden spenderas i stillasittande. De har också delat upp det på skolan och på helg, och 68% på skoltid, och ni kan se att det är som mest på helgen när de är faktiskt lediga. Internationella studier visar på liknande resultat. Om man då går över till skärmtid så kan ni se här, det är resultat från Report Card eller Active Healthy Kids. Det är en sammanställning som kommer tredje år, och det sammanställs olika indikatorer för fysisk aktivitet. Till exempel hur många som når rekommendationen om fysisk aktivitet, hur många som deltar i organiserad aktivitet till exempel. Och sedan så betygsätts då varje indikator för varje land. Och här kan ni se för Sverige att det är cirka 50-70% av barn och ungdomar mellan 6-15 år som rapporterar det mindre än 2 timmar skärmtid per dag. Det vill säga mellan 30-50% som har mer skärmtid än 2 timmar per dag. Och här kan ni se att Sverige fick ett betyg på C+ på det, just det. Det kommer en ny sammanställning i nästa år, Report Card. Sen har vi rapporten som hittills har getts ut 2 gånger. Om man tittar på deras resultat på mindre än 2 timmar skärmtid per dag så är det 60% av unga. Och i den här undersökningen kan ni se att ett bredare åldersspann, 4-17 år, och ett stort urval av barn. Ni kan se att det blir en lägre andel som har mindre än 2 timmars skärmtid per dag ju äldre barnen blir. Det vill säga att skärmtiden ökar med ökad ålder. Spännande är att det kommer en ny rapport inom några veckor. Jag ska också nämna att i många studier så ser man också skillnader beroende på socioekonomisk bakgrund. Barn och ungdomar till föräldrar med låg inkomst eller låg utbildning, de rapporterar i många fall en högre skärmtid. Det här är en mycket bra sammanställning och uppdatering över forskningen som användes för att utveckla de nya riktlinjerna för fysisk aktivitet och stillasittande. 21 systematiska översikter mellan 2017 till 2019. Och Elin var inne på det här alldeles nyss, att de nya riktlinjerna för stillasittande, 5-17 år, det kommer bli 6-17 år i Sverige, för vi börjar skolan, eller barnen börjar skolan när de är 6 i Sverige, som släpptes 2020, Världshälsoorganisationen. Det som är nytt i riktlinjerna för barn och ungdomar är att det har kommit till att man ska begränsa stillasittande beteende. Om ni ser längst ner så är det framförallt på skärmtiden på fritiden, skärmtid på fritiden. Det finns dock inte tillräckligt med evidens för dos, det vill säga man vet inte vad är den maximala tiden för att sitta för att det ska vara skadligt för hälsan. Om man då tittar på samband mellan stillasittande och ohälsa. Hittills svaga samband mellan stillasittande som är mätt med rörelsemätare och ohälsa. Men mer evidens på mer tid i stillasittande i form av skärmtid på fritiden. Det vill säga att man har sett sämre kondition, sämre kardiometabol hälsa, det vill säga för hjärta och ämnesomsättningen. Kortare sömnlängd, ökad övervikt och fetma och sämre psykisk hälsa. Men man har också sett att ju mer tid i stillasittande i form av läsning och skolarbete ger en bättre skolprestation. Så det är alltså skillnader beroende på val av aktivitet. Jag ska visa en intressant studie som just tittar på det här. Om ni tittar längst ner där så på linjen så ser ni att noll där. Om man går till vänster om nollan så betyder det att man har sämre skolresultat. Och till höger så är det bättre skolresultat. Om man börjar då titta på mätt aktivitet med en accelerometer så kan ni se att ju mer stillasittande tid ju bättre skolresultat. Inget samband med MBPA som är moderate to vigorous physical activity. Man sedan delar upp det här i stillasittande som är självrapporterat så kan ni se att skärmtid, ju mer skärmtid ju sämre skolresultat, men ju mer stillasittande i form av icke-skärm bättre skolresultat. Om man delar upp det här ännu mer till tv, internet och dataspel, sämre resultat men ju mer tid i det. Och ju bättre resultat om man tittar på
läsning och läxläsning. Så val av fysisk eller val av stillasittande aktivitet verkar påverka utfall på olika sätt. Vad vet vi kring insatser för att motverka långvarigt stillasittande? Vi vet att det är svårt att förändra ett stillasittande beteende, för det är väldigt förknippat med vanor. Och det är ju extra viktigt nu under pandemin, där det är många som slutar med fysisk aktivitet hos barn, och barn och ungdomar blir mer stillasittande. Tidigare forskning har visat att interventioner varit framgångsrika, men effekterna har varit små och kortsiktiga effekter. Så ytterligare forskning behövs för att fastställa vilka komponenter som är mest effektiva. Men några förslag på vad som har visat sig vara effektivt är till exempel i skolan. När ungdomar och barn och ungdomar är stillasittande, inför aktiva rörelsepauser under lektionstid. Man kan anpassa raster och fritidsaktiviteter för att öka den fysiska aktiviteten och nå de mest inaktiva barnen. Och man kan också bryta stillasittandet med att variera med ståbord under lektionerna. På fritiden utomhus leks ofta som möjligt, och gärna barn och vuxna tillsammans. Och det är ju svårt att göra med sina ungdomar, så därför är det väldigt bra att börja tidigt och grundlägga bra vanor tidigt. I hemmet, istället för att skjutsa sina barn och ungdomar till träning och skolan, låta dem gå och cykla. Anordna vandrande skolbussar där man hjälps åt som föräldrar att gå med sina barn till skolan. Sätta gränser och minimera skärmtid hemma. Och även involvera hela familjen i den hälsosamma i den planeringen av en hälsosam skärmtid i hemmet. Ni får gärna kontakta mig eller min kollega Örjan om ni har ytterligare frågor. Tack så mycket för att ni har lyssnat. Nu hör inte jag någonting. Jag hör ingenting. Jag vill gärna tro att barnen och ungdomarna blir stillasittande till exempel under skoldagen och så. Men vi vet att man är på goda grunder ännu mer stillasittande på fritiden och så. Jag gladde mig åt att du också pekade på vilka aktiviteter man skulle kunna göra i hemmet och i skolan och på fritiden för att öka den fysiska aktiviteten och minska stillasittandet. Vet man någonting om vilka av de här aktiviteterna som är mest effektiva? Om man skulle välja ut och satsa på några hästar, som man brukar säga i spelsammanhang, vad skulle man då välja? Tack Per. Ja, det är en komplex fråga. Det finns ju mest kunskap kring skolbaserade insatser, och de flesta interventionerna har gjorts i skolan. Och som jag sa, där finns det ju till exempel bra insatser som att ha rörelsepauser när de har varit stillasittande under en lång period, eller variera med ståbord. Men det som jag vill ta upp är att viktigt är att en insats kan ju vara effektiv. Men det är också väldigt viktigt att den är genomförbar och att den blir av i skolan. För vi vet ju att skolpersonal har mycket att göra, hög arbetsbelastning, lite tid. Så det gäller ju verkligen att man måste se till att insatsen införs på ett bra sätt och integreras på rätt sätt. Så att då är chansen större att insatsen blir långsiktig och hållbar. Så att det finns insatser som verkar fungera i skolan. Men det är också viktigt att betona att skolan kan inte göra allt, utan vi behöver alla hjälpas åt att samverka och hjälpa till just för att minska stillasittandet
och öka rörelsen i hemmet kan föräldrar hjälpa till, som jag var inne på, men också i skolan, lärarna kan hjälpa till och i samhället. Så att, sammanfattningsvis vill jag väl säga att vi behöver jobba parallellt med olika insatser för att minska stillasittandet på olika arenor.